passet blev som symbolen för friheten och möjligheten att kunna åka ut i världen. Några år senare så började jag också se på passet som en möjlighet att inte bara åka iväg utan också få komma hem igen. Med hjälp av passet så blev jag insläppt tillbaka till Sverige igen. Ja, men det här passet, det har jag ju inte haft någon större nytta av det här senaste året. När pandemin kom så, ja ni vet hur det blev med resandet. Istället har jag fått njuta av det underbara land som jag bor i. Det är ju nationaldagen idag. Sveriges nationaldag. Och vi får fira idag att vi lever i ett fritt och ett demokratiskt land. Det är väl inte perfekt, men ett av de bättre länderna att leva i. Och landet som jag känner mig hemma i. På sätt och vis så firar vi även himmelrikets dag idag. Himmelriket som vi ännu inte har sett och som vi ännu inte riktigt vet vad det innebär. Det som vi bara får goda beskrivningar av. Det land som kanske är det perfekta landet. Alla som vill får ansöka om medborgarskap i himmelriket. Ingen blir nekad på grund av hudfärg eller ursprung. Och man kan säga att himmelrikets migrationsverk är synnerligen välkomnande. Ingen tvingas heller vara medborgare i himmelriket mot sin vilja. Man behöver inte fly från himmelriket. Tillhörigheten får man säga ja eller nej till. Passet här, det påminner mig om att jag är medborgare i Sverige. Det vore ju ganska bra om man hade något liknande som bevis eller som en hjälp att få lita på att man också tillhör himmelriket. Söndagens tema idag är vårt dop. Det är inte av en slump som jag sitter här bredvid Hults urgamla dopfunt. I evangeliet idag säger Jesus till Nikodemus att den som inte blir född av vatten och ande inte kan komma in i Guds rike. Ja, jag tänker att dopet får vara ett tecken på att man hör till Guds rike, till himmelriket. Det är ett tecken på vem man tillhör och vart man är på väg. Ja, vi behöver också påminnas om det här varje år. Påminna att vi är döpta, att vi får höra Gud till, så att vi aldrig slutar att leva i våra dop, så att vi aldrig glömmer vårt dubbla medborgarskap. Kraft i mig.
Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.